Tjena loppa, Sajs här i Andra Mån, Jinim och jag. Välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi unboxa den här lilla grejen. Eller lilla grejen, stora grejen. Det är från Dreamhack som jag fick. Så det är ingen sponsrad video, utan jag får inte betalt för att göra den här videon eller unboxingen. Så vi drar igång på en gång. Jag vet inte var jag ska börja. Här ska vi nog börja. Så. Jag tror det blir en nice unboxing. Det är typ en av mina bästa unboxingsvideos jag gjort, tror jag. Kommer bli asnice den här. Vänster här, om ni undrar vad det är för något. Det var därför de började följa mig. LOL, nu vet jag vilka som har fått också. Och då såg jag vilka streamers det var. Öj, vad är det här? Öj, kolla! Kolla vad jag fick! Golem package! Öj! Det här kan jag typ ha en giveaway på någon sån där. Ey, what the fuck? Det är två stycken LAN-pass. Värde 989 kronor. Eller värde 989 kronor per pass. Och ja, du får en sån här Dreamhack asbra sol typ. Det här var ascoolt. Så, det där var coolt som fan. Det hade jag inte räknat med. Fan vad coolt. Här fick vi liten broschyr, och nu vet ni redan vad det är för något. Det är en stol som jag fått. Need for seat. Så vi öppnar den lilla babyn. Alltså nu vart jag ju asglad. Fan, nu blev jag lite så lökig. Ja, nu drar jag upp den här även. Okej, är ni beredd? Are you guys ready? Wabam! Så hur ska jag orka dra ihop den här då? Jag ska bara ringa kompisar för att de kan komma hit och hjälpa mig. Det kommer vara jättejobbigt att göra det här själv. Det är fan fett varmt. Jag kan typ sitta här och ta den här stolen. Varför fan löken nu alltså? Jag blir ashypad på den här biljetten. Jag kan läsa vad det står. Hej, vi är glada att du har varit hos oss och streamat och vill att du ska sitta lika bra hemma hos oss. Här har du två stycken, hur säger man det där då? Biosbiljetter, skitsamma, värde, bla, bla, bla. Du kan låta ut till dina tittare eller ge bort den till nära och kära. Hoppas vi ser dig på Dream. Nej, det. Hoppas vi ses. Hoppas vi får se dig på Dreamhack snart igen. Det där var fucking awesome. Ja, skitsamma. Här har vi stolen. Ey, det är en Dreamhack stol. Fan vad coolt. Åh, för fan. Alltså jag är typ asklad nu. För fan, jag älskar mitt liv just nu. Här är typ, det här är tacken. Bara hur mycket man sliter på YouTube, okej? Okay? Här är tacken, hörni. Jag är fan ashypad. Åh. Det fula är, jag har alltid behövt en stol, det är det. Alltså jag är så jävla varm nu i kroppen, jag är så jävla glad. Oh, shit. Ja, så här har vi en kudde. Som, ja, man har där bak, typ. Oh my god, alltså en till kudde! En liten annan kudde. Här. Boom. Åh, oh, shit alltså. Ska se. Har vi här också. Åh, oh, hej och oh, nej, det här var ju jävligt jobbigt kan jag säga. Mamma! Hur gör jag? Och här har vi själva... Ja, ni ser redan vad det är för något. Ryggen typ. Som ni ser här. Så Dreamhack där bak. Fan vad coolt! Och sen tar vi bort där. Sen har vi benet här. Som, ja, som ser ut så här liksom. Normalt. Och här är typ alla skruvar och skit. Här är alla skruvar, pro. Så, ja, jag tror det i alla fall. Ah, shit. Jag är fan superlökig. Vad är det här för något? Hur ska jag kunna montera det här under stolen? Så sitta fast stolen. Tydligen. Så, har vi den där. Och här har vi... Ah, shit. Åh, kebab. Här har vi så mycket som sitsen. Sådär. Det var allt, dina lådjäveln. Nu ska vi bara montera ihop den här jäveln. Ja, önskar mig lycka till, säger jag bara. 100 spänn, jag kommer skruva helt fel. Och sen så kommer jag ramla av stolen.
Det är därför jag inte har köpt sådana här stolar, för alla streamers ramlar av den här hela stolen. Och jag har ju en sån här asbra stabil stol som jag har nu, och den är jättebra. Och så det är orange färg också. För fan vad det är, fan vad jag älskar den. Här är den. Fett sexig. Lägger den här borta. Bom. Vi tar den här jävla skeden och drar upp den här jäveln. Jag vet inte vad jag ska göra annars. Inte hur bra som helst. Nej, det är ben och skit. Här. Vad coolt. Oj. Oh shit, det här var ju så jättekomplicerat ut. Kolla. Och här är den här ju. Här då. Alltså det är typ massa tillbehör. Och här är yes, alla skruvar. Kolla! Hur ska jag kunna lista ut allt det här då? Ja, men det är i alla fall här i hjulen också om ni undrar det. Så lägger vi tillbaka allt det här, för det här behöver vi inte nu. Här har vi benet, eller vad fan säger man? Grejset, eller fan. Ja, precis. Lägger vi den. Hå! Där borta. Åh, jävlar vad soft den var. Oh, chi. Jävlar vad nice den var. Jag tror det blåser i micken, gör det. Jag tänker ner lite. Den var ju supersoft den här. Nice. Också supersoft. Svankkudde. Ja precis, det är så här svankkudden. Det här. Så att säga. Så det är nice. Så, här har vi den. Boom, oj. Så här, boom. What's up liksom. Den kan vi lägga här. Oh, hej, oh. Okej, nu är det ju dags att montera den här jäveln. Och det är ju det roligaste som finns. Det är XD-kappa. Okej. Vad ska vi börja med då? Åh, det här kommer bli så jobbigt. Vi kan börja med att montera här under. Under den här jäveln. Här kan vi börja montera, tycker jag. Typ den här. Nej, det är den inte. Det är något fel. Alltså, spelar det roll vilket håll den är åt, eller? Vänta, nej. Får man verktyg och skit med sig? Nej. Jo, det är verktyg. Åh, här var den. Yes. Åh, jag blir fan nervös där. Hallå. Så kommer den i alla fall vara. Ser ni? Allihopa? Nej, jag sitter ju bara i stolen. Här, vi tar den här stolen. Jag sitter så här. Så. Det är väl så när man skruvar in så här muttrar och skit. Den här runda här. Ser ni den här runda? Jag vet inte om ni ser. Det är en sån här liten rund grej. Vi lägger den först så här. Och sen skruvar vi i de här, eller? Är det inte så? Så, nu är det klart. Ser ni här hur snyggt det blev? Okej, nu ska vi försöka få på hjulen och det. Sen så ska vi ha den här. Okej, sitter den fast nu eller? Va? Vad gör jag nu då? Så ska den vara. Nej, vänta. De här ska ju sitta på också. Alltså, sitter den fast nu alltså? Ah! Så. Ah! Jävlar! Aj! Ah! Jag slog mig i huvudet! Okej. Vi måste försöka få de här i först. Okej, man ska göra det där först. Tydligen. Ta bort den här då. Hej då. Jag har gjort fel ordning. Fan. Nej! Alltså, nej. Rippskruvar. Ja, ska vi bara få upp den här jäveln då. Igen. Och sätta ihop den här jäveln. Inga problem, Sickan. Vart är min mojäng nu då, som han skruvar med? Boom! Sådär! Så nu ska vi försöka montera in den här på sidan här. Och det kommer bli jävligt svårt dock, eftersom jag är en person så är det inte så jävla lätt. Så att säga.
nej, nu gör vi progress här. Nu börjar vi komma framåt. Så, nu sitter den. Boom, boom, boom. Let's go. Let's go to the next grej. Nästa är den där som jag redan satt dit. Boom. Och sen ska man trycka på den här jävla spaken här. Här igen. Ska man dra bak den här då. Så långt. Vänta, va? Har jag satt den för långt fram? Åh, jag orkar inte. Jag måste ju om allt. Alltså, nej! Oh my god, ser ni här? Jag har den för långt fram här, så det går inte att dra bak den. Åh, jävlar, helvete, vad rädd jag blev. Så fuck! Nej! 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 Nej, jag kan inte gjort det aldrig i livet. Jag är bäst på det här. Jag har inte gjort fel, okej? Okay? Fuck det här, jag har inte gjort fel. Jävla lack alltså, nu tilt. Hey, wake up. Håll käften, jag tänker inte wake up någonstans. Alltså den sitter långt fram. Jag ser ju det här. Vi får testa alltså. Annars får jag öppna, annars får jag det här en till igen alltså. Oh my god. Ja! Kom igen! Kom igen nu, stolen! Belief! Fucking belief! Kolla! Hörrni! It's fucking rätt! Det är fan rätt nu! Vad kan man dra den? Är det max det här, eller? Den här är max, eller? Hur långt bak kan man dra en sån här stol? Kan det vara max, tror ni? Sådär, ja! Fan, det här kommer bli så jävla bra stol! Det är klart, alla gör misstag hörni, men ja, så är det ju ibland. Men nu är vi on track igen. On track. Nu är vi på alldeles strax klar med sista här nu, så nu är det bara boom, boom, boom. Bara kötta livet liksom. Sådär! Yay! We did it guys! Let's go with this motherfucker! Den ska vara på åt det här hållet va? Nu kollar vi noga här nu. Som fucking stål alltså. Okej, okay, next thing. De där två. Nu ska vi sätta fast de här. Where? Här har vi dem. Här då. Nu ska man skruva de här eller då? The fuck får man i dem ens? Ah, vänta. Ska man hamra eller vad ska man göra? Ah, shit, då ska jag i hela vägen också. Det är ju fan omöjligt det. Ah, det går inte, hur gör man? Ja, det står ju på, ah men visst, jag ska bara läsa här då. Richie si dai vipermenji möglicht graned anus. Ja, ni ser. Jag fick en guide på fucking tyska för. Åh, oh, jag fick en sejra, vänta, chilla. Vad är musklerna här? Kom igen, för fan. Åh, oh, jag fick i den. Oj. Never mind. Yes. Så. Sitter den bra nu eller? I don't know. Ja, det gör säkert. Så. Och den låter fett bra. Det är min interlåt eller autolåt. Min gamla tror jag. Var min gamla. Okej. Okay. Nästa steg i this unboxing.
Nu ska vi fixa till de där då. Nu är det dags för den här jäveln. Här. Den här jäveln. Nej, nu råkar jag ut den här. Fuck. Åh! Kladd! Oj. Så trycka ner den här jäveln. Ja, det är omöjligt det här nu. Ja, det går inte. Skitsamma. Vi får vara sådär nu. Och sen ska vara den här jäveln. Boom. Okej. Okay. Hur lyckas hon göra det här samtidigt då? Men hur? Ja, om jag drar ner den nu så här. Då blir det så där. Men det ska, ni ser att den ska tvärtom, men det går inte att få ner den där tvärtom. Stolen är upp och ner. Så det blir tvärtom, va? Och nu går det sitta dit när den är sådär. Då först så här menar jag då. Sådär menar jag då. Sen den här då. Så här ni menar. Sida. Julen. Okej. Okay. Sen är det klart ju. Julen kom hit. Vad är det här för jävla? Det är muttrar över här. Vad är det för muttrar? Är det så här reservmuttrar eller? Kolla, den sitter löst! Kommer vi börja ramla av? Fan! Åh! Åh, nice! Stabilt! Okej! Okay. Vågar man sitta på den här nu? Det är som frågan. Vågar man sitta på den här nu? Det ska vara klart nu. Står det på pappret här. Fucking superkudde. Fucking yeah. Oh yes. Fan vilken sexy grej alltså. Den här sitter ju löst. Det fan, de var på den där då. Alltså, vågar man sätta sig på den här nu? Are you guys ready? Måste bara kolla en gång till. Men jag var också sådana spännen. Vad fan är min spänne någonstans? Fick jag inte med någon spänne eller? Pranksters fan. Nej, alltså jag fick fan inga spännen på riktigt. Fan, sickan. Fan. Fan. Så här har vi själva stolen. Här har vi nya stolen. Hörru, din jävla trästol. Ingen vill ha dig. Ingen vill sitta på dig ändå. Gå härifrån. Okej. Nya stolen. Ska stänga den här då. Så. Och den gamla stolen. Så här har ni. Två stycken. Oj, nu ramlar han ner. Sådär. Här har ni skillnaderna. Min gamla stol och min nya stol. Så där är ganska stor skillnad ändå. Skitsamma, nu testar vi den. Fett nervös. Let's go. Det är nu du kommer braka. Oh my god. En hel ny känsla det här. Åh! Oh! What the fuck? Åh! Oh. Åh, oh, fy fan vad skönt.
Åh, fy fan vad skön. Men i alla fall, jag vill tacka i alla fall DreamHack för att de gav mig den här stolen. Och det är fortfarande ingen sponsor vidare, men skitsamma, det vet ni redan om. Och då så gav de mig en sån här, en guldbiljett. Som är, jag har varit superförvånad. Antingen ska jag göra en giveaway på den eller ska jag ge bort det till en nära och kära, sa de till mig. Så jag tror jag kommer ge bort den här till en av mina kompisar, så får de göra vad de vill med den. Men jag kommer förmodligen ta dit dem. Tack för ni som kom på videon, ni får jättegärna lämna en like på videon om det var någon bra unboxing. Jag vet inte om det var det, men det tror jag inte. Jag har hållit på i nästan 3 timmar med den här jäveln. Typ. Och jag vill tacka DreamHack igen för att de gav mig det här. Alltså jag behövde verkligen en stol. Ni ser liksom den här stolen. Ser ni den här stolen? Det här har varit med om sjukt mycket. Den väger miljoner. Och den är helt slut helt enkelt. Det här har varit min stol. Det här har varit min lilla baby. Sen jag började gibba typ. Nu var de med sjukt länge. Så nu har vi nytt och fräscht grejs här. Som vi ser. Så hörs när vi ses i nästa video allihopa. Så ha det bra nu. Så hejdå! Men det är bara mitt huvud. Det är bara i min skalle som jag tänker så. Det är faktiskt ingen som bryr sig om du är tjock, smal, normal, mullig.